Så där ja, till och med några sekunder förutsatt tid. Jag ser ingen som är så omedelbart på väg in, så att då tycker jag att vi börjar, så förlorar vi inte mer tid än nödvändigt. Välkomna till Vårdklockans kyrka och seminarium med Socialdemokrater för tro och solidaritet och Migrationspolitiska S-föreningen. Vi lever nu i en väldigt allvarlig tid. Går man runt på Visbys gator så stöter man på nazismen. Detta under den vecka som allmänt sett brukar kallas för demokrativeckan. Det oroar och det skrämmer och det gör oss både arga och i viss mån rädda. Jag vet människor som åker hem tidigare längs sina hemresor på grund av detta. Och då vill jag bara passa på att försäkra er om att vi socialdemokrater alltid kommer att stå upp mot de mörka krafter som vi ser tar över mer och mer. Och Socialdemokrater för tro och solidaritet vill vara en garant för just detta. Så jag har sagt det, jag tror att ni förstår det, men det är viktigt att få säga det under dessa tider. Vi är Socialdemokrater för tro och solidaritet, ett så kallat sidoförbund inom socialdemokratin. Och mer om vilka det är och vad vi gör och säger och tycker, det hittar ni i materialet som finns i bänkarna. Och vill ni prata med mig och mina kollegor efteråt så står ni bak i hörnet. Vi har haft seminarier här i Vårdklockans kyrka i många, många år. Om ni stannar kvar efter den här stunden så får ni veta hur vi tänker oss att vi kan rädda Östersjön. Kommer ni hit imorgon i den här tiden så ska vi prata om folkrätt i Israel och Palestina. Och sen avslutar vi vår session här imorgon eftermiddag efter det seminariet med att tala om det goda samhället. Välkomna hit då. Men nu ska vi tala om de papperslösa, om det skuggsamhället som många nyanlända lever i. Den som ska leda det seminariet, det samtalet är Sara Karlsson som är ordförande för Migrationspolitiska S-föreningen och tidigare, fram till nyligen, riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Välkommen och kör! Presentera din panel här. Tack så mycket för den introduktionen. Ja, jag heter Sara Karlsson och är ordförande för Migrationspolitiska S-föreningen som också är med och anordnar det här seminariet också. Anordnar två till som det finns information om här i salen på torsdag. Och vi har också sedan vi startade haft ett samarbete med Socialdemokrater för tro och solidaritet och brukar hålla seminarier tillsammans i den här kyrkan. Vi har också tidigare för några år sedan haft ett seminarium om just situationen för personer i så kallat limbo. Alltså personer som har fått ett avslagsbeslut och då är på sina sidan saker som inte kan skickas tillbaka men ändå inte får uppehållstillstånd. Och den rättslöshet som det innebär. Det här seminariet presenteras ju av oss som att det ska handla lite om både om limbo och om vad man brukar kalla för papperslösa. Och det kanske är att gapa över lite väl mycket för det är ju lite olika problematik. Men frågan hänger ju också ihop. Det handlar om personer som lever i utsatthet och som lever utan klara rättigheter och möjligheter att på ett legalt sätt försörja sig och ordna sitt liv. Det är ju också så att siffrorna och uppskattningarna över hur många personer som faktiskt befinner sig i här limbot ifrågasätts ibland liksom på grund av att det här är personer då som inte egentligen föreligger verkställighetshinder utan att det är personer som egentligen har farit osanning och borde finnas i den andra kategorin, alltså papperslösa. Så på det sättet så hänger frågorna också ihop och det är också någonting som man kan anta hämmar viljan att göra någonting åt problemet med personer som lever här med verkställighetshinder och den rättslöshet som drabbar de personerna. Men som sagt, nu ska vi prata liksom lite mer generellt om det som har kommit att bli en allt större debatt om det så kallade skuggsamhället. Och vi vill prata om det för att det är en väldigt stark förskjutning av diskussionen om de här personerna eller situationen för de personerna. För bara några år sedan så handlade diskussionen om hur man kunde utöka den här gruppen personers rättigheter. Det känns ganska långt borta idag när vi står här. Istället pratar man allt mer om problem och nästan pratar om de här personerna som kriminella och som brottslingar.
och som man behöver göra någonting åt. Och det är också ganska lätt att se att den diskussionen lite grann har eldats på också av hela diskussionen kring de ensamkommande och hur situationen ska lösas för dem. Och det finns ju olika typer av problem med det så kallade skuggsamhället. Och vi ska prata lite mer om det nu. Och för att göra det så har vi en eminent panel bestående av Anna Johansson som är socialchef på Stockholms Stadsmission. Vi har Åsa Odin Ekman som är nyligen i styrelsen för fackligt center för papperslösa. Vi har också Joe Frans som är ledamot i styrelsen för socialdemokrat för trosolidaritet och Thomas Hammarberg som är tidigare Europakommissionär för de mänskliga rättigheterna och riksdagskandidat. Jag skulle vilja be er alla komma upp på en gång och sen kommer ni få prata lite i omgångar. Men jag vill ändå ha er här, så jag hoppas att ni har tränat ståmusklerna att stå en stund. Och jag vill först liksom, bara så att ni får presentera er och liksom lite er ingång i diskussionen, bara en allmän reflektion utifrån ganska fritt liksom, eller utifrån min inledning, eller om ni har en helt annan bild av situationen eller diskussionen eller så. Vi kan väl liksom börja därifrån. Fackligt center för papperslösa är en organisation som firar 10 år i år, vilket är ett ganska stor milstolpe i vår historia. Vi är en lite speciell organisation kan man säga. Det finns inte riktigt någon annan organisation som oss. Vi är en medlemsorganisation som de fackliga centralorganisationerna LO och TCO och ett antal fackförbund inom alla tre centralorganisationer tillhör. Men för jag nämner det, för det är ganska viktigt faktiskt hur vi arbetar. Vi är liksom en del av fackföreningsrörelsen. Vi är inte en liten separat projektverksamhet eller så. Det är både vår styrka och en väldigt stor utmaning med hur vi jobbar. Men vi har i alla fall mottagningstid en gång i veckan som papperslösa kan komma till. Vi tar emot ganska brett. Det är inte bara den liksom, klassiska smala gruppen papperslösa som kommer till oss. Ibland kan det vara asylsökande, alltså personer som har rätt att arbeta i Sverige. Under senare år har det även kommit en ny grupp till oss som är de som kallas EU-migranter. Det är både EU-medborgare och personer med uppehållstillstånd i ett annat EU-land men som kommer från utanför EU men som också befinner sig i någon typ av legal gråzon ofta när de befinner sig i Sverige. Personer brukar komma till oss när, oftast när de har blivit uppsagda eller när de har någon typ av liksom tvist eller konflikt med sin arbetsgivare där de inte har fått de pengar de har lovats. Och de befinner sig ofta i en väldigt, väldigt knepig situation för att det är liksom inte lagligt för dem att arbeta i Sverige. Så de befinner sig i en väldigt utsatt position och kan inte vända sig till myndigheterna. Samtidigt är det ju så att även papperslösa arbetstagare, de omfattas av merparten av vår arbetsrätt. Och därför har de egentligen liksom vissa rättigheter att utöva. Men det är ofta väldigt svårt för dem att göra det medan de fortfarande har den här anställningen. Så det är att de kan komma till oss med ett exempel utestående lönekrav på ibland 10 000-tals kronor, ibland kan det vara lite mindre. I vissa fall kommer personer till oss som faktiskt har drabbats av en olycka i arbetet. Och har, i vissa fall kan det handla om att de känner inte till att de har rätt till vård. Deras arbetsgivare har lovat dem att stå för kostnaden som de tror att de behöver betala för den här vården trots att de har rätt till vård i Sverige. Och de känner inte till sina rättigheter. Och det här liksom överläget som arbetsgivaren har den positionen för att arbetstagaren inte känner till sina rättigheter, den utnyttjar de förstås. Och det är en stor del av att de papperslösa befinner sig i en väldigt utsatt situation på arbetsmarknaden.
Så vår utgångspunkt är ju, för hela vår verksamhet, är ju att för att minska utsattheten bland papperslösa och för att minska den här extrema exploateringen som sker många gånger, att de, då måste de få bättre möjligheter att utöva sina rättigheter. Om man då ska knyta an till det som var din väldigt breda ingång eller din breda fråga, så absolut är det så, det är svårare idag. Och politiken går i en annan riktning som gör att papperslösas rättigheter liksom hamnar i kläm hela tiden. Det gör det förstås väldigt svårt för dem som enskilda att vända sig till oss eller vända sig till andra och skapa då en större utsatthet, och de skjuter ut dem i en ännu svårare situation än de var i för några år sedan. Det är i alla fall den bild som vi har med de vi möter. Jag kommer alldeles strax tillbaka med lite mer frågor om det, men fortsätt den här första inledande kommentaren. Och som sagt, jag sa att det var liksom fint, så ni kan ha liksom olika ingångar liksom, från det detaljerade till det övergripande. Men som sagt, jag... Ja, egen mick, men jag återkommer med mer liksom detaljerade frågor kring... Hallå. Så, nu hörs jag. Tack. Ja, men jag tänker att det är tre... Anna Johansson heter jag, jag kommer från Stockholms stadsmission där jag jobbar som socialchef. Vi möter någonstans mellan 500 och 600 personer som lever i en oklar migrationsrättslig status, ska vi kalla det för det. Det kan handla om att man är gömd, att man är papperslös, att man har verkställighetshinder, den gruppen. Dessutom möter vi också många EU-medborgare och tredjelandsmedborgare i våra sociala verksamheter. Jag tänker liksom tre saker som jag skulle vilja lyfta fram. Det ena är att jag verkligen bekräftar den bild som du beskriver. Att det verkligen finns en väldigt tydlig rörelse från fokus på sociala rättigheter till fokus på kontrollåtgärder och säkerhetsagenda. Jag tycker att vi märker det här på ganska många nivåer. Frågor om papperslösas rättigheter kopplas till helt andra ämnen. Terrorismbekämpning till exempel. Jag hade nyligen ett samtal med som handlar om EUs nya budget framåt. Där kopplar man migration till gränskontroll, inte till integration till exempel. Det finns en väldigt tydlig rörelse kring det som jag tycker att vi ser på olika håll. Jag tänker också att när vi pratar om socialt utanförskap så gör vi det helt plötsligt utifrån ett polisiärt perspektiv. Alltså polisiära utanförskapsområden, inte sociala utanförskapsområden. Så att det är ju också ett tecken på den tendensen. Så det är först. För det andra så tänker jag att när nu den här gruppen människor blir ett slagträ i debatten, så välkomnar jag verkligen samtal som handlar om hur ser deras situation ut konkret. Så att jag är väldigt glad att få vara med i det här samtalet och beskriva de erfarenheter som vi gör i vår verksamhet och det vi ser. Och det tredje jag kanske säger så här inledningsvis, det är att det är klart att vi behöver avgränsa oss någonstans. Ska vi prata om hela gruppen, ska vi prata om en mindre grupp. Men jag vill också påminna om den här gruppen som vi nu har nämnt om, EU-medborgare och tredjelandsmedborgare, som jag tänker också har en ganska utsatt situation i Sverige, trots att man faktiskt har en väldigt tydlig uppehållsrätt i det här landet. I vissa fall har man ju faktiskt sämre sociala rättigheter än papperslösa gömda. Det kan handla om skolgång för barn till exempel, som är väldigt oklar för barn till EU-medborgare. Det kan också handla om tillgång till vård, där man i vissa fall har sämre tillgång än vad papperslösa gömda har. Så att vi pratar inte om den gruppen idag, men vi får inte heller glömma bort att här är en grupp som också är väldigt utsatt. Jag börjar där. Jo, varsågod. Tack, mitt namn är Joe Frans. Sitter i styrelsen för Socialdemokrater för tro och solidaritet. Först så tänker jag att jag är väldigt glad att ni som har hittat hit en sån här dag när alla laddar upp inför en särskild händelse. Så det är fint. Jag vill bidra med en liten annan perspektiv i det här samtalet som utgår från kanske lite grann två saker egentligen. Innan jag gör det så slår det mig att vi står i en kyrka. Förvisso inte en katolsk kyrka, men om man tänker sig att den katolska kyrkan tog 800 år innan de avskaffade limbo som
en särskild sak, så förstår ni att det kan vara väldigt jobbigt. Man vet inte om man befinner sig i himmel eller helvete eller förgården till helvetet. Men för mig är det rena rama helvetet att befinna sig i den situationen. Hur som helst så är det ändå så här att Sverige är ju tillsammans med EU för en utrikespolitik och en vapenhandel som skapar migration på grund av konflikter, flyktingskap och annat. Så det är viktigt att komma ihåg. Jag vill återkomma till det så småningom, men det är klart att den situationen leder till att flyktingar i världen skapas, och då måste vi ta ansvar för det. Så vill vi komma till det problemet, känna och rötterna till det, så måste vi också ta ansvar och ledarskap för en utrikespolitik som är ansvarsfull och en vapenhandel och de sakerna. Det är det ena. Det andra perspektivet handlar egentligen om en historisk perspektiv. Om man nu tänker sig att för 200-300 år sedan så utgjorde Europa 25% av världsbefolkningen. Och då så åkte man runt hela världen, migration, alltså man åkte lite hur som helst, till Amerika, till Afrika, överallt. Och då var det inga problem. Och idag är det väl ändå så att Europa med sina 500 miljoner utgör idag bara 7% av världsbefolkningen. Så det är klart att det är en minskande andel av världsbefolkningen, men den är fortfarande en väldigt rik del. Vilket gör att det kommer, så länge befolkningen växer, så länge det finns fattigdom, så länge kommer det att finnas människor som rör sig. Så länge konflikter finns, så länge kommer det också finnas flyktingar. Så det är ju en insikt som man måste ha med sig. Sen är det frågan, hur gör vi? Och det är det vi ska prata om. Jag tycker att vi måste göra två saker, vill jag säga redan nu. Det ena, det är att se till att människors mänskliga rättigheter hävdas. Och det andra är naturligtvis att man skulle egentligen se till att man använder en amnesti i hela Europaområdet för alla. Men det är mina inledningar, diskussioner, och sen så återkommer jag. Tack. Egen mikrofon var instruktionen, tror jag. Och håller den mot hakan. Thomas, varsågod. Tackar. Jättebra att den här frågan kommer upp. Jag tror att den måste diskuteras mycket mer djupgående och mycket djupare än bara floskler om skuggsamhälle och att det måste undvika skuggsamhället. Det handlar om människor. Och en sak som måste komma fram i den debatten, det är att även de som inte har fått sina papper i ordning av olika skäl har mänskliga rättigheter. De har mänskliga rättigheter. När jag satt en period i FNs kommitté för barnens rättigheter, och där kom det upp en väldigt intressant diskussion med den norska regeringen. Vi kallade in då regeringarna för en form av förhör om hur de genomför barnkonventionen. Och då, i Oslo på den tiden så fanns det ett antal personer som hade fått avslag på sina asylansökningar, däribland barn som satt i den stora kyrkan mitt i Oslo. Och regeringen där hade bestämt att de skulle inte få vare sig utbildning eller hälsovård, därför de skulle inte vara kvar där. Och då resonerade vi igenom det där, tittade på barnkonventionen, och vår slutsats i kommittén var att de hade rätt till mänskliga rättigheter, inklusive till utbildning och sjukvård, hälsovård i den situation de var. Norrmännen protesterade och sa, men de ska inte vara här överhuvudtaget. Vårt svar var, vilken annan regering kan ta ansvar för de rättigheterna när de nu befinner sig i Norge och så länge de inte har på laglig väg pulsats ut ur landet? Och det blev vårt beslut, och det var en betoning av att mänskliga rättigheter i en lång rad avseende faktiskt gäller också de som inte har officiellt tillstånd att stanna kvar i landet så länge de är där.
Och man kan gå igenom den ena rättigheten efter den andra och finna att många av dem är faktiskt giltiga för de som finns i landet utan speciellt tillstånd. Det är det första som måste komma fram. Det andra som måste komma fram det är att det här är väldigt mycket olika kategorier. Det går inte att lumpa ihop dem som nu görs i debatten. Det är dels de som har fått avslag, som till exempel de här familjerna i Norge. Det är de som har stannat längre än den tillstånd de hade att finnas landet, till exempel om det är tillfälligt uppehållstillstånd eller om de är där på grund av ett visum. Det finns de som nämndes här, om de är där därför att de har en speciell anställning, men den anställningen har upphört. Sen har vi de som har fått avslag men inte kan skickas till sitt hemland och därför råder för dem verkställighetshinder, men de finns kvar i landet och det är en grupp som lätt hamnar i limbo. Och sen har vi de statslösa som alltså inte har något hemland och inte därmed kan skickas. Och alla de här kategorierna har sina egna problem och måste tacklas. Alla har, menar jag, i de olika grupperna vissa mänskliga rättigheter som måste skyddas. Och därför tycker jag att tiden har kommit nu, man ska göra en ordentlig utredning av hela det här spektret av olika skäl som till att människor finns kvar i landet trots att de formellt inte har tillstånd att vara där. Och söka vägar att säkerställa att man får en bra lösning på dem. Den repressiva stilen som nu dominerar debatten är inte lösningen här. Det finns olika lösningar från olika personer. Det handlar om att säkerställa en så bra lösning, en så rättssäker lösning som möjligt för de enskilda. Det är vad det egentligen handlar om. Och jag tror att det är absolut nödvändigt att EU skärper sin hållning i den här frågan och tar sitt ansvar, för den har inte behandlats. Den här frågan har inte behandlats väl genom Europa. Så det är mitt första inspel. Ja. Och då återstår 25 minuter av det här seminariet. Det går fort, även när det är saker inte är roliga, men när de är intressanta. Men jag vill borra lite i situationen, hur den faktiskt ser ut. Jag vill vända mig på till Anna Johansson på Stadsmissionen. Vad är det liksom ni möter? Hur lever de här personerna? Och du pratar om att ni möter på Stockholms Stadsmission 500-600 personer. Men finns det någon, kan du säga någonting om liksom, ur liksom nationell skala, hur många personer pratar vi om? Under vilka villkor lever de? Absolut. Och så lite beroende på vem man pratar om. Men jag tänker att en utgångspunkt är ju den, liksom, den prognos som Migrationsverket faktiskt själva gör. När de säger att fram till 2020 så kommer ungefär 42 000 personer att avvika. Få ett avslag men att avvika. Och vi säger ju redan idag att vi tror att det finns ungefär någonstans mellan 25 000 och 30 000 människor som lever med den här oklara migrationsrättsliga statusen. Så att det handlar ju då om 65 000 personer drygt 2020. Det är ju ingen marginell liksom, företeelse. Ja, det är en stor svensk kommun. Jag tänker att det är en mellanstor svensk stad. Jag brukar säga ibland att det är ett Kalmar som lever papperslös mitt i Sverige. Och då förstår ni vad jag har med bakgrund också. Så det är det första. Det här är ingen liksom, liten företeelse. Det här är en ganska stor samhällsutmaning som vi står inför. Det finns ju jättemycket att säga, så respekt för 25 minuter och allt det där. Men jag tänker att det finns två dimensioner som jag skulle vilja lyfta fram. Det ena är ju att det här är grupper som inte har någon laglig rätt till försörjning. Det finns ingen laglig rätt till försörjning. Ingen möjlighet att försörja sig lagligt. Och vad innebär det då när människor inte kan få sina basala behov tillgodosedda? Jag tänker, det handlar om mat, det handlar om kläder, det handlar om tak över huvudet. Det handlar om hela det som handlar om liksom, det basala. Det går inte att tillgodosedda lagligt sett. Så jag tänker att det är en jättestor fråga som vi behöver hantera. Det är ju en politik som faktiskt gör att det ser ut på det sättet. 1 juli 2016 så kom en lagändring som innebär att människor 2 veckor efter att deras beslut vinner laga kraft inte längre har rätt till dagsersättning eller boende. Men vi vet ju att det tar i genomsnitt 3-5 månader för människor att lämna landet om de samarbetar fullt ut med myndigheter. Så vi har alltså skapat en politik där människor står helt rättslösa utan laglig möjlighet till försörjning i det glappet. Jag tänker också att risken för utnyttjande, kommer säkert du också beskriva, ökar ju dramatiskt.
på arbetsmarknaden naturligtvis, men också vad gäller människohandel, vad gäller prostitution, vad gäller exploatering på olika sätt. Och jag tänker också att civilsamhällesorganisationer helt plötsligt får en enormt tung börda att bära. Förtvivlade, desperata människor som är hungriga, de är trötta, de kan inte ge mat till sina barn, vänder sig till statsmissioner, till kyrkor, till samfund, till andra ideella organisationer. Det är ju en fruktansvärd situation egentligen. Och så tänker jag att den här rättslösheten som också råder, att man hela tiden är rädd. Rädd att bli tagen i förvar, rädd att få sina barn omhändertagna, också präglar vardagen. Så det är någonting du lyfter fram. Så det är det ena liksom mer generella. Människor har ingen möjlighet att försörja sig. Det andra jag tänker är att situationen för papperslösa barn, nu använder jag det begreppet lite slarvigt, men barn till papperslösa föräldrar, om man ska säga så, är avskyvärd. Jag tänker faktiskt. Situationen för barn är avskyvärd i det här landet. Man har förvisso tillgång till viss barnomsorg, man har tillgång till skola, man har tillgång till vård, men man har också en vardag som präglas av rädsla, som präglas av ensamhet, som präglas av få kompisar. Vi ser att man har väldigt osäkra boendeförhållanden på ett helt oacceptabelt sätt. Det här är alltså barn som kan flytta runt 10-20 gånger per år. Man bevittnar våld i mycket högre grad än jämnåriga. Antingen för att mamma oftast utstår våld eller att man själv blir våldsutsatt. Och jag tänker också att sociala myndigheter särbehandlar den här gruppen barn. Man agerar inte på orosanmälan, man agerar inte på det sätt som man gör för andra barn. Jag tänker den här, måste läsa innantill här så jag inte säger fel. Under åren 2013 till 2016 så avvik 1829 barn i Sverige. Det är ju 4% av alla barn som anvisades som försvann. Det pratar vi nästan aldrig om. Och vi har barn som blir inlåsta för att föräldrar måste arbeta. Vi har barn som blir tillsagda att vara tysta. Barn som inte får leka hemma så att inte grannar ska höra. Barn som aktivt gömmer sig, som tvingas ljuga för personer i deras närhet, för skola, för omsorgspersonal. Barn som är rädda för poliser och för myndighetspersoner. Ibland funderar jag, nästa år så skulle Anne Frank fylla 90 år, 90 år sedan hon föddes. Om vi skulle prata om situationen för papperslösa barn i Sverige 2018, jag undrar vad hon skulle säga. Tack så mycket. Och om vi då också ska bara lite i liksom, situationen på arbetsmarknaden. Du var inne lite på vad det här ni möter och anledningen till att personer söker upp er. Du får gärna också liksom utveckla lite det och någonting om liksom möjligheterna att faktiskt fackligt organisera den här gruppen som ju då inte har den legala rätten att försörja sig. I praktiken så rör det sig ofta om personer som jobbar inom till exempel hotell- och restaurangbranschen, städ, bygg, den typen av områden. För det mesta är det arbetsgivare förstås som inte har kollektivavtal. Men det har förekommit också att personer som jobbar på arbetsplatser som omfattas av kollektivavtal eller som jobbar på kända kedjor har kommit till oss. Och som sagt så är det ofta så att de inte har fått den lön de har utlovats. Det är också väldigt vanligt att de har jobbat väldigt, väldigt långa timmar. Ofta hamnat i en total beroendeställning till arbetsgivaren. Vi har haft ett fall under det senaste året som är riktigt vidrigt, som verkligen är på gränsen till slavliknande förhållanden i hur man inte har, hur personen i fråga inte har fått i princip någon ersättning, fått lite mat, levt under väldigt, väldigt svåra förhållanden rent bostadsmässigt så. Så det kan verkligen vara personer i extrem utsatthet. Och då kommer de till oss. Ibland kan vi hjälpa dem. Det kan vi inte alltid göra. Men det som vi jobbar, då är det fackförbund som har ett kollektivavtal på det området som ska ta tag i deras ärende. Det är de som kan branschen, det är de som liksom äger den delen av arbetsmarknaden. Ibland kan det vara jättesvårt att överhuvudtaget lokalisera arbetsgivaren. Personerna är... Den person som har anställt dem har liksom försvunnit.
så kan det vara inom vissa av de här branscherna, att det är liksom företag som inte har liksom så fysisk plats där de är verksamma, utan att de utför tjänster hos andra personer, hos kunder. Så det kan vara svårt att överhuvudtaget hitta arbetsgivare. Men det som försätter de här personerna då i en svår situation är att om de vänder sig till en myndighet, så om de vänder sig till polisen, så är det så att det är de själva som åker dit. Och det är ju det som är svårigheten i det regelverk vi har idag. Att å ena sidan så är det så att det är arbetsgivaren begår ett brott när de anställer personer som inte har rätt att vistas och arbeta i Sverige. Men det är ganska få arbetsgivare som åker dit. Istället har vi ett system med arbetsplatsinspektioner där polisen genomför inspektioner. Och där det förvisso är så att man kan upptäcka att en arbetsgivare har begått ett brott, men där den praktiska konsekvensen nästan alltid är att personen deporteras. Och då är det ju så, enligt ett EU-direktiv som kallas sanktionsdirektivet som är genomförts i Sverige, då har ju personen, den här papperslösa personen, har rätt till utebliven lön och ersättning. Vad jag vet så är det väldigt, väldigt sällan personer som hamnar i, liksom åker fast i de här inspektionerna, har möjlighet att utöva den här rättigheten överhuvudtaget, eller överhuvudtaget informeras om att de omfattas av de här rättigheterna. För att det är inte riktigt syftet med de här inspektionerna. Det är ganska viktigt att komma ihåg, eftersom de nu också ofta motiveras med att det handlar om att motverka utnyttjande. Man ska vara på det klara med att det som händer, det är en migrationskontroll. Det är för att vi inte har separerat då den här kontrollen av den här arbetsplatsinspektionen från det rent migrationsrättsliga. Och det vore ju någonstans det man skulle behöva göra om man vill göra det möjligt för oss som samhälle att både liksom upprätthålla en reglerad invandring som kommer att omfatta vissa typer av kontroller, absolut. Kommer att omfatta polis som jobbar med det här å ena sidan. Men å andra sidan säkerställa att de som vistas här och de finns här i verkligheten också har möjlighet att utöva de rättigheter som de ska omfattas av. Och att hålla de här två tankar i huvudet samtidigt, det är ett slitet uttryck, men det är verkligen det handlar om. Att vi behöver ha ett system som håller de här två olika delarna igång samtidigt. Det har vi inte idag, och eftersom man, lite som Anna var inne på, väldigt mycket vill använda olika färger. Signaler om att nej, nu förlorar du din ersättning, eller liksom olika typer av kontroller, eller liksom cut-off dates, liksom. Så liksom går vi in och inkräktar mer och mer på det här liksom området av rättigheter eller möjligheten att utöva rättigheterna. Och det ser jag som en jättestor svårighet och utmaning. Önskar att man kunde ha en bred genomgång av hur vi säkrar rättigheterna för de här personerna. Men just nu politiskt så känns det så otroligt avlägset faktiskt. Vilket är faktiskt ytterligare ett skäl till att jag är väldigt stolt över att vi har den här fackliga verksamheten. Som utöver att vi hjälper de här individerna som vi möter de gånger vi kan det. Faktiskt också ta ställning för att de omfattas av de mänskliga rättigheterna. Att de omfattas av arbetsrätten. Det är tyvärr lite mer radikalt än man kunde önska. När vi startade faktiskt, då var inte jag med, men då hade vi en mottagning som låg jättenära polisen. De tyckte det var jättebra att vi fanns. Det var liksom en helt annan tid. Liksom. Nu ser vi på den saken lite annorlunda. Vi har lite mer avvaktande relationer. Väldigt måna om att hålla oss separata på det. Man skulle kunna, tiden liksom bara flyger iväg. Det finns ju jättemånga frågor som man skulle kunna ställa mer detaljerat, och liksom, som ni alla var inne på, tror jag att det rör sig också om olika grupper med lite olika förutsättningar och legal status och sådär. Men jag skulle vilja vända mig till jag och Thomas med liksom ganska korta och konkreta liksom reaktioner på det här. Vad är liksom, vad är ert politiska svar på det här? För det är ju, som Åsa var inne på också mot slutet, att det handlar ju ena sidan om att upprätthålla en reglering, invandring. Men det är också personer som är rättighetsbärare. Och om det då inom några år förväntas vara 60 000 personer, så är det kanske orealistiskt att tänka sig att
det skulle kunna få en väldigt snabb process där man reder ut legal status och ordnar med återvändande för de som inte har rätt att stanna. Och då blir det ju ändå rättighetsbärare som vi också måste ha i åtanke i den här balansakten. Hur ska den ske politiskt? Och som sagt, ganska kort. Ja, det är 65 000 kommer det att vara. Om man tänker efter eftersom jag kopplar det hela tiden till vad som kommer att hända i framtiden. Och om det är nu så att i Tyskland så är det 30% av alla som söker asyl som avviker på något sätt och lever, så kommer det som sker i Sverige. Så sättet att möta detta det är att helt enkelt se att man går bortom de kortsiktiga liksom, problemen. Men om vi nu ska uppehålla oss vid just det idag så är det tre saker. För det första när det gäller barnen så är det ju helt klart att till och med Amerika, det börjar de ju då se att barnen har sina rättigheter tillgodosedda. Det måste vara ett krav och det har vi ett ansvar som en politisk organisation att driva på så att vår huvudorganisation har en otvetydig, väldigt tydlig position att barnens rättigheter under alla omständigheter tillgodoses. Så det är en väldigt tydlig position. Det är självklart som jag var inne på tidigare att alla människors mänskliga rättigheter, alla människor har mänskliga rättigheter och då för att egentligen för att värna om demokratin så är vi skyldiga att se till att alla människor som bor i det här landet har sina mänskliga rättigheter tillgodosedda. Så det är det andra. Sen kanske lite klyschigt men att hitta sätt för lagliga sätt om man har bott här en viss tid få legala dokument. Det tycker jag ändå är någonting man ska göra. Jag skulle ju då gå ett steg längre egentligen och säga så här, hela EU-området måste visa ledarskap och göra två saker se till att vi pratar om katodics, men varför inte en generell amnesti för hela Europa samtidigt som man ser till att man har lagliga vägar till Europa. Då skapar man en viss tydlighet. Anledningen till att det här problemet sker och uppstår det att man inte har lagliga vägar till Europa längre. Och då kommer det att förvärras om man inte löser det. Slutligen så tycker jag ändå att det civila samhället och organisationer som vill driva på måste ju ta tillfället när FN-konferensen om migrationsvägar rum i Marocko i december eller november att driva på att man inte bara har en svensk position utan när vi pratar om rättigheter för barn och annat att den saken kommer in i det är ingen konvention men de kallar det för en compact eller vad det nu kallas för. Att det finns det, för det är ändå de mekanismer länder har att förhålla sig till. Så det skulle jag ju, och det kan vi göra tillsammans. Det kan vi som organisation driva på och vi kan samarbeta kring det. Jag slutar. Tack. Thomas? Jag tror att det skulle behövas en ordentlig genomgång av de internationella reglerna och de regler som är relevanta i den här diskussionen. Därför att det är ytterst få faktiskt som behärskar folkrätten på det här området. Så de kan säga att den och den rättigheten kränks i det här läget. Så en ordentlig förteckning av de regler som finns. Ta till exempel frågan om statslöshet. Det finns statslösa som kommer hit. Det finns två internationella konventioner om statslöshet. Och de skulle innebära att om man visar sig vara statslös när man är här en viss tid, då har man rätt att stanna här i landet. Landet har skyldighet att ge, om inte medborgarskap en gång i alla fall, uppehållstillstånd. Det är den typen av genomgång som jag menar skulle verkligen behövas. Sen finns det då vissa saker som jag upplever som alldeles självklara rent politiskt. Att de som hamnar i en situation där det är verkställighetshinder, de kan inte skickas ut. De ska få ett uppehållstillstånd.
Och det ska inte behöva dra lång tid om de ska hamna i en sån här limbo-situation och känna otrygghet och vänta att det kanske blir bättre i hemlandet och så vidare. Utan har det utfärdats verkställighetshinder, då måste man titta på fallet igen. Och jag skulle vilja säga då i de flesta fall ge uppehållstillstånd i ett sånt ärende. Så att man tittar på de olika fallen och sen fattar så konkreta, rättsliga och humana beslut som möjligt. Då kan en hel del av de här fallen faktiskt lösa sig. Sen är det då frågan om den kanske stora delen av det här, de som har fått ett avslag och som i desperation går under jorden här i landet. Och det är en oerhört sårbar grupp, väldigt sårbar grupp. Och vi vet från andra utredningar i andra länder i Europa hur mycket de blir exploaterade. För de rättslöst hamnar handen på kriminella grupper eller arbetsgivare som fullständigt skiter i alla regler, som absolut inte släpper in facket och så vidare. Och den gruppen, den är naturligtvis den som man måste titta allra närmast på. Hur kan man nå dem och hur kan man skydda deras evangelium helt enkelt och deras situation. Det kommer att kräva en hel del insatser. Och det är inte så lätt att hitta något enkelt recept på detta. Men jag tror att faktiskt om man kunde radikalt minska den tid det tar från att man söker asyl och man får ett svar, så kommer en del av de problemen inte att uppstå i en del enskilda fall. Så det skulle kunna vara ett steg. Men en ordentlig översyn över alla de här aspekterna skulle behövas. Jag vet inte om det är en statlig utredning. Facken måste absolut vara inblandade i det här. Men någonting behöver göras som griper tag i det här problemet. För det är väldigt mycket lidande som enskilda personer drabbas av. Och inte minst barnen alltså. Så det är en allvarlig fråga. Tack. Jag skulle bara... Superkort bara, är det någon mer ni önskar er av politiken, eller av politiken som medskick nu till jag och till Thomas och till andra som finns här? Som med korta medskick så kanske ni hinner med om det finns någon att höra fråga. Jag har liksom två medskick. Det ena är att både, kom ihåg att det går att kombinera en reglerad invandring med att se papperslösa som rättighetsbärare. Det är så viktigt, men att det också det förpliktigar liksom, när vi konstruerar våra regelverk, och det är jätteviktigt för politikerna att komma ihåg. Det andra, det knyter an lite till vad Thomas var inne på, det är att politisk realism, det är inte bara kontroller och hårda tag. Det är den paradigm tyvärr vi lever i just nu, att när man ska hantera svårigheterna kring det man kallar skuggsamhälle, då handlar det om att man ska kriminalisera saker och man ska liksom införa fler kontroller och sanktioner och allt sådär. Det kan ibland vara lämpligt att göra det, men det är inte, det kan många gånger också förvärra situationen. Och att ta politiskt ansvar kan vara just att faktiskt lösa situationer. Jag tror inte att en generell amnesti är överhuvudtaget realistiskt att tänka sig just nu. Men till exempel som politiken ändå gjorde genom när riksdagen antog den så kallade gymnasielagen som gör det möjligt för unga ensamkommande att få uppehållstillstånd. På inget sätt en perfekt lagstiftning, men ändå något slags mått av att politiken gör någonting annat än bara inför hårda regler och liksom, avslag. Så. Tack. Först någonting som handlar om liksom värderingar, tror jag. Det är ju många som berättar och upprörts av liksom Trump-administrationens sätt att skilja barn från sina föräldrar i gränsen. Och det är ju avskyvärt, tycker jag. Men det finns ju lika många avskyvärda exempel på nära håll. Just nu förhandlar exempelvis Europas ledare om det ska vara möjligt i framtiden att internera barn i Europa när de söker asyl. Jag tänker, peka inte bara finger, utan liksom de här värderingarna, om ni står för dem så måste de gälla även här hos oss, inte bara någon annanstans. Det andra tänker jag är att det finns ju faktiskt ett antal väldigt konkreta förslag på den politiska agendan just nu som verkligen skulle försvåra för den här gruppen människor vi talar om. Jag tänker på tiggeriförbudet, jag tänker på förbud för kommunerna att ge stöd till papperslösa familjer. Jag tänker på de förslag som har lyfts om att riva upp rätten till skolgång, att riva upp rätten till vård som inte kan anstå. Och då är ju liksom mitt enkla budskap, gör inte det. Tack. Och jag tror faktiskt med en minut kvar så är det realistiskt att ta frågor. Vi har lovat att avsluta i tid. Men förhoppningsvis finns det några i panelen som kan stanna kvar och prata lite vid sidan av. Så att
Vi får helt enkelt avrunda och fortsätta den här oerhört viktiga diskussionen i alla möjliga typer av sammanhang framöver. Super, super tack till panelen. Tack till alla som kom. Jag hoppas att ni också är viktiga bärare av de budskap som har framförts här idag.